Det är klart att det alltid är tråkigt att förlora, men det är som det är. Jag tycker jag lärde mig nog mycket idag. Det var väl kanske inte min bästa match, men det var, ja, det är som det. Vilken var den stora skillnaden jämfört med hemma Sverige då? Oj, det går mycket fortare här. Det är sanningen. Man måste vara snabbare i tanken med pucken innan man måste veta helt enkelt vad man ska göra när man får pucken. Du hade två mållägen nästan i första bytet. Ja, jag fick ett skott på mål och det, sen var det nära en gång till efter det, men det ville sig inte riktigt idag. Det är som det är, så är det bra. Vad tyckte du om den roll du har fått i laget så här långt då? Jag är långt över förväntan. Jag är jätteglad att jag fick spela så pass mycket som jag fick idag. Det var ingenting jag räknade med, så jag är jättenöjd med roll som jag har fått. Vad tyckte du själv hände den andra perioden? Du förlorade den med 3-0? Vi slutade åka skridskor, det är den enkla sanningen. Man måste åka skridskor och jobba hårt i varje byte, och riktigt det gjorde vi inte i den perioden, och då tog de över spelmässigt. Hur bygger du vidare från den här premiären nu då? Ja, jag vet inte. Det gäller väl att ta till sig det man har lärt sig idag och försöka gå vidare på det och bygga vidare på det och försöka hitta positiva bilder i det här, så att man bygger upp ett självförtroende och får ta med sig det. Och tala för er i den sjunde avgörande. Henrik Lundqvist var grym idag. Det är väl svårt att säga utifrån en match bara, men jag tycker vi ändå krigar idag. Jag tycker vi har en bra fight. Det känns som att vi är ett bättre lag än, och det gäller bara att fortsätta att tro på det vi håller på med och inte börja grubbla någonting, utan det är bara full fart som gäller.